först och främst, fantastiskt stöd. 1-1 mot AIK, det är inte dåligt. Efter att vi haft en tuff period också. Så det tar jag med mig som någonting positivt. Och vi har haft en bra träningsvecka där vi har haft så många som möjligt tillgängliga och vi har haft bra tempo och kört på oss jättebra. Så jag är otroligt nöjd med det som har varit. Tuff match. Naturgräs igen. Degerfors som kommer från en bra period där de har mött starka lag och gjort och fått med sig bra resultat. Så det är ingen enkel bortamatch. Men vi vet att vi har gjort bra mot Degerfors tidigare, så jag hoppas efter en sån här träningsvecka att vi kan ta med oss alla 3 poängen. Känslan är positiv. Det är klart att det finns en viss stress liksom i luften. Men om jag ska granska den här stressen så är det mer för mig en positiv laddning. Vi kom ur en AIK-match som liksom stärkt oss på många sätt. Jag tycker att de här dagarna med träning har varit positiva och nu så vill vi bara åka till Degerfors. Jag har rykten om att ska åka 2-3 bussar. Det är ett stort gäng Sirius-människor som vill göra någonting bra imorgon och det känns positivt och inspirerande. Vi har ju tyvärr behövt lyfta bort Mitov, gjorde illa sig på träning i veckan. Det innebär att Tommy Vaiho kommer att vakta målet. Tommy har gjort en fin period nu med träningen. Han hade också 2 matcher mot Göteborg och mot Sandviken som var bra. Jag litar på Tommy till 100%. Han vaktar målet imorgon. Det känns bra. I övrigt så kommer Patrick Nwadike äntligen ingå i matchtrupp. Det känns fantastiskt roligt av många anledningar. Patrick har tränat nu i 2-3 veckor på den nivån som han behöver göra. Det är förstås inte dags för någon start eller ett längre inhopp. Men han finns med imorgon och det tycker jag känns häftigt. I övrigt så är de som ska vara tillgängliga. Så att vi åker med en relativt frisk och fräsch trupp till Degerfors imorgon.